Har du någon visa om snuset? Får vi höra? I ja. Så fall. Det står ju en gitarr där. Ja, jag vill bara få tala om det här med snus och kyssar, säger jag det. Är det bra att kyssas med snus? Ja, alltså flickorna i, min fru brukar säga som flickorna sa i Kronobergs län. Ja. De sa det att kyssa en kar som inte snusar, det är som att kyssa en spädkalv i röven. Inte vet jag om EG är bra, men en sak är säker att snus ska vi ha. Inte vet jag om EG är bra, men en sak är säker att snus ska vi ha. För snus har vi tuggat i 200 år, men byråkraterna kommer och går. Säga om snuset och efter den visan, menar jag. Jag skulle i så fall ta en gammal ramsa från Uppland som jag lärde mig ut en gammal bonde. Han sa det att snus och mus är mitt förtjus, kaffe och pitt är gummans. Jaha, då var den anmälan klar, ja. Jaha, då är det Bengtsen, du är det lik. Det är alltså, detta är smeden och trubaduren som har gått och blivit fabrikör. Mm. Nu lämnar vi det där. Jag sitter och håller en liten mikrofon här. Det ser ut som en snus, som någon trodde det, men det är det inte alltså. Nu ska det bli bondbröllop, likören.